Välkomna till Gillis lagar mat. Här står jag med min nya grill. Som ni läste, just det, ny grill. Och jag har ju sedan tidigare en Kamado Sumo Maxi. Nu ringde grabbarna från Kamado och frågade så här: Gillis, fan, du är ju kung på grilla. Kan inte du testa våran nya Sumo Junior 15? Absolut, så jag. Det är klart jag kan göra det. Skicka den bara så ska jag testa den. Jag älskar de här grillarna. Oavsett var de kommer ifrån. Just de här Kamado-grillarna är ju fantastiska. Just det här med att man kan reglera temperaturen nästan hur man vill. Och att de är väldigt breda i sitt användningsområde. Allt från baka pizza till röka eller vad ni nu vill göra. Så går de ju till allt. Nackdel med min stora Maxi har jag faktiskt inte hittat någon än. Jag tycker att den går väldigt fort. Även om man bara är 2 personer att värma upp. Lätt att släcka, för det är det också som är fina här, att man kan ju liksom stänga spjäll upp och stänga ner och sen så då slocknar ju och du kan använda kolet dagen efter om du vill. Om man bara ska göra som jag idag, göra en köttbit. För det är bara jag och Malin som äter idag. Och det är väl det som jag skulle tro var kul att prova, den här lite mindre modellen. Och den heter 15, jag skulle tro att det är tummen på själva cirkeln. Jag har egentligen kanske inte det stora användning av den här, för att jag har ju den stora och den klaras ju till allt. Men man får den här chansen att pröva, då tar man ju den såklart. Och idag så tycker jag att det blir perfekt med den lilla. Eftersom vi bara ska göra en köttbit och till den ska göra den här otroligt trevliga blue cheese-såsen som går till äta kall också om man vill. Och hur man gör den här blue cheese-såsen är väldigt, väldigt enkel. Man tar den tillsammans med crème fraîche, lite lime, här går det bra med citron om man vill. Salt, peppar och ner med den här osten och så rör man om tills man har en lagom konsistens och smak. Hur enkelt som helst. Sen kan man göra som faktiskt jag hade i här. Jag hade i lite vitlökspeppar ur bild. Det fick ni aldrig se, men det dök i lite vitlökspeppar. Den här går ju smaka upp med lite vad man vill. Men vitlök passar bra. Vad ska man tänka på när man har grillen? Det är egentligen en sak, eller det är väldigt lättskött grillen. Det är att använda riktigt kol är mitt tips. Och här, riktigt kol, men vad är riktigt kol då? Ja, skit i ICA, skit i Biltema, Rusta och det där pisset. Utan gå till en lokal, och det är idag med internets hjälp så kan man hitta en trevlig. Jag har i Stockholm Älvsjö Barbecue, Southside Barbecue. Där köper jag mitt kol och jag grillar till 99% fort och hett. Så jag har björk här som funkar för mitt ändamål. Men vill man där kanske röka eller där det ska brinna lite längre så finns det annat kol. Men kolet är ganska viktigt. Väldigt viktigt ska jag säga. Och sen det här klassiska. Den här ska man använda tändare. Jag använder braständare, ingen tändvätska och de där grejerna. Utan man använder braständare, går jättebra. Ingen tändvätska, det ska man ta överhuvudtaget för man är ju som miljövän. Sen att jag åker Dodge, det är en annan femma. Men jag kör ju tunga stenar faktiskt, ibland. Så, var det med det. Och vad ingår den här grillen då? Nu är jag lite osäker på om i tillbehörspaketet. För att jag kör ju hett och snabbt just nu. För jag ska bara köra köttbiten. Men det ingår även i mitt kit jag har. Så har jag den här deflektorplattan. Och deflektorplattan är ju bra att ha om du till exempel ska använda det här som jag kommer göra i sommar. Använda så mycket som ung. Typ när man grillar på den stora, det vet man är mycket. Då kan man lägga på här antingen en gratängform eller ja, liknande. Ni förstår vad jag menar. Och inte det så går jag alltså då, och den här är ju perfekt för att köra en kyckling. Typ en bear can chicken. Den sitter ju som en handsken på den här. Och då är det bra att ha den här. Shit vad du pratar, ska vi äta någon mat eller? Det här kommer bli ett litet, mycket mer pratklipp och lite mer matklipp. Men eftersom det här, jag ljuger nu om jag säger att jag skulle vara invigd, för jag har faktiskt provat den. För det blir så här, jag kan inte så här och prata om någonting som inte jag har provat. Jag har lagat på den här en gång innan och den är fantastisk. Men dagen till ära, då har jag slagit till ordentligt på en otroligt fin hängmörad biff. Svensk självklart, jättetrevlig och fin marmorering. Det är saltat, sen har jag faktiskt gnuggat in här lite med lite olivolja. Nu ska jag gå på den här på grillen. Smaska på, hett som satan. Få en fin yta, temperatur 55 kanske. Sen ska jag gå in med mitt lilla glas rött, min fru och blue cheese-såsen och bara njuta av det här. Det blir den middagen. Det är en Gillis-middag. Det behövs inget mer. Vill man ha en sallad till en annat skit, gör det. Jag vill inte ha det. Lyssna på det här ljudet nu.
smidiga med den här grillen är också att den är ju så liten att man kan använda alltså en vanlig. Man behöver inte ha någon stor grilltång som jag alltid annars rekommenderar man har för man inte ska komma så nära värmekällan. Men här går det jättebra som en klassiska, det är smidigt. Glas rött i handen, men framförallt en liten termometer. Det är ju hemligheten bakom grillningen. Man alltid har koll på tempen så att man får köttbiten där man vill ha den. Det är allt, annars så sköter det här sig själv. Den här pjäsen väger 44 kilo, så det är ingenting som man liksom bara tar och ställer. Annars är det ju nästan bordsgrill, modell större. Klarar man sig på den här grillen? Absolut. Landstället, om man kanske är 2-3 personer, så går det hur bra som helst. Du behöver inte ha större. Den är portabel och du kan ta med den. Jag hade båt en gång i tiden. Och hade jag haft båten kvar nu, då hade den här bad boyen varit med på sjön, kan jag säga. Men jag har ingen båt. Då får den vara på altan. Och jag tror att jag kommer ha den ute kanske i mitt uterum. Där får den stå när man grillar lite bredvid. Eller så får man bära ut den när den behövs. Jag är i alla fall väldigt nöjd med den här grillen, kan jag säga. Jag vet inte om det märks. Det är väl jag och Djureskog som har såna här. Det som däremot inte, den här finns inte riktigt än tror jag i butik. Den är på väg ut, skulle jag gissa. Men jag kommer länka till den här andra minimodellen. Heter den? Ja, Maxi Mini Maxi. Ja, jag länkar den i alla fall. Vi får se vad den heter. Ni ser vad jag menar. Ja, nej, men det är inte så mycket att göra. Vill ni se hur det ser ut nu då? Kom på ni, kolla. Svårare sådär är inte att göra en pangfredagsmiddag väl att ta i. Men det blir sjukt gott. En jättefin köttbit, bra marmorering, sätter mycket smak. Blue cheese sås, eller Rockford. Jag tog blue cheese nu det kan. Det är ju som, vad ska man säga, pest eller kor kan jag säga, för det har varit jättegott. Så att, men det har varit blue cheese idag, hur bra som helst. Bra stekt, som vanligt. Jag tar lite peppar. Jag tar lite salt uppe på. Sådär. Sen höll jag på att glömma vinet. Det får man inte göra. Det är ju fredag. Det här, mina vänner, är svårslaget. Det här är magi för mig. Det är en köttbit. Det är en sås. Det behövs inget mer. Och ett glas vin såklart. Vad jag skulle säga nu? Ja, om inte vi ses tidigare än nästa fredag så blir det nästa fredag. Jag har gjort ett gäng vloggar. Det har varit från bilträffar till radiobesök, bytt avgassystem på bilen. Jag har gjort lite grejer. Vill ni se de här vloggarna? Kan inte skriva en kommentar och vilken ni vill se först. Bilmäcket, jag svor med det förbannad. Eller vill ni se när jag besöker radion? Eller vill ni se när jag... vad var det sista? Bilträff. Ni kommer att få se alla tre, men skriv vilken ordning. Så hugger jag in på det här nu. Ska vi se hur det smakar? Vadå hur det smakar? Fan, ser man ju. Tar vi köttbit. Med fingrarna får man göra. Doppar. Oj. Det är så sjukt gott. Ja, det här är det bästa jag vet. Skål mina vänner. Ni får ha en lika sjukt trevlig fredag som jag ska ha. Så hörs vi när vi ses och hörs. Tack så mycket. Tack för idag. Hej då.